allihopa. Det är den sista konstitutionen meterfull. I alla fall så tänkte jag vlogga idag. Jag tror det i alla fall. Vi får se hur det går. Men jag har att kolla in kameran för nu kollar jag. Okej. Det är så att nu är jag hemma. Jag är inte i skolan idag. Jag är hemma. Men jag ska gå in till stan och träffa mamma för vi ska gå och shoppa lite, typ västshopping. Eller vi ska typ gå och kolla på lite skor, väskor, kläder och sånt där. Kul! Lite shoppingdag liksom. Men jag vet inte om jag kommer köpa någonting för jag sparar mina pengar. Jag ska spara till en Gucci-väska. Men jag ska i alla fall gå och kolla på den väskan och se om de har den på Gucci. Yes, och sen ska vi gå till Dior. Men jag vet inte riktigt vart Dior ligger, men det finns typ någon butik där man har Dior och väskor. För mamma vill typ köpa en Dior. Ja, men jag vill köpa en liten så här mini Lady Dior rosa. Men jag får se. Jag ska i alla fall kolla lite vilka de kostar och så. Så jag får se hur rolig den här bloggen blir helt enkelt. Men jag kan visa outfiten först då. Okej. Här är min outfit. Jag har ett vitt linne från Forever 21 tror jag. Mina örhängen är från Lillian Rose. Nej, vänta, vad är det? Lillian Rose. Ja, Lillian Rose. Sen har jag den här koftan från Odd Molly. Och sen har jag yoga pants ifrån Pink. Och sen ska jag ha Uggs. Mina bruna Uggs, eller mina bärsa. Ljusbruna Uggs. Och en svart bomberjacka och sen den här, ni vet, Stella McCartney i kopian. Den, ja. Så det är min outfit då. Så ja, jag ska ladda min mobil lite och sen går jag. Men vi hörs antagligen när jag träffar mamma sen. Vi får se. Hej, hej! Nu är jag på Östermalms torg och jag har träffat mamma. Okej. Ja, vi ska gå och shoppa lite nu. Nu ska vi gå till någon som heter typ A, B, C, D. De har typ Dior där och sånt. Så vi ska gå till hit. Ja. Så, ja. Vi var där inne på den där affären och frågade om de hade Dior. Men de hade inte de Dior-väskorna. Eller de hade typ inte. Det var jättesvårt att få tag i Sverige. Som det var typ inte ens beställa. Det var jättesvårt. Så, ja. Nu ska vi gå till typ... Prada går till först. Ja. Hej, nu är jag inne på Prada och jag håller på att kolla på en väska. Den är så här mini typ turkos. Men jag vill så gärna ha typ någon sån här liten färg, typ antingen typ så här turkosblå eller typ så här rosa eller någonting. Jag vill så gärna ha den, det finns en gul jag ska visa. Jag vloggar lite nu. Man får tyvärr inte ta betyg. Nej, man får inte för det. Nej, det är ingen fara. Får jag vlogga när jag köper den sen? Du får ta kort på dig själv. Jag filmar mig. Ja, precis. Men man får inte filma i butiken. Okay. Tyvärr. Men jag får filma när jag betalar sen. Alltså, nu ska jag betala. Är den igång? Ja, den är det. Mm. Ja, den är igång. Så, är det bra? Så, ska jag komma med en kvitto. Ja. Hej, så nu är vi ute från Prada. Jag har köpt väskan. Jag filmade jag väskan, det gjorde jag va? Jag köpte den turkos i alla fall, jag fick inte filma dig med så mycket. Här är kvittot som jag ska hålla jättehårt i. Jag ska lägga ner det i min väska här nu. Och ja, nu... Åh, här går förbi Chanel. Åh, älskar jag Chanel. Det får bli en annan då. Ja. Var ska vi gå nu? Vart ligger Gucci? Ja, vi går till Louis Vuitton nu. Se snart. Nu är vi inne på NK och jag ska köpa den här. Skoja. Men jag ska köpa till mamma i födelsedagspresent. Hon är inte här just nu så hon är och kollar på annat. Men då ska jag köpa den till henne så länge. Och mamma har tittat på den här jättemånga gånger. Med det här med leopard och så. Och hon har typ snackat om den så här hela tiden. Så jag ska köpa den till henne nu. Hoppas hon blir jätteglad. Det kommer hon bli. Så let's go och betala då.
Så nu är vi tillbaka här. Jag köpte den där Kids Baby-väskan till mamma och nu ska du inte filma henne då? Nej, men jag filmar ju mig själv. Just det. Ja, så nu ska mamma köpa den här väskan. Och jag och mamma vet att jag köpte en väska till henne för hon fick den direkt. Okej, så den här väskan, det är en coachväska. Och jag ville ta en sån här, fast det är svart, men mamma ska köpa en brun och den är skitsnygg. Så då kan jag låna den av henne. Så ja, vi ska betala här nu. Så vi hörs sen. Så där, nu är jag hemma igen och jag filmar inte så mycket mer. Jag vet inte när det var jag filmade senast. Men i alla fall, jag är hemma. Där står den. Ja, oh, den är så fin. Och jag ska göra en unboxing på den nu idag. Men jag vet inte om den kommer komma upp. Unboxing kommer upp innan vloggen eller om vloggen kommer först. Jag tror vloggen kommer först. Men jag är inte säker. Idag är det i alla fall, vilket datum är det? Det är 26 april idag. Och jag har några videos planerade innan den här kommer komma upp. Så jag kommer typ få se unboxingen en vecka efter jag köpte väskan eller något sånt. Ja, yeah, I don't know. Men jag tänker att jag avslutar vloggen här. Det blev säkert en ganska kort vlogg. Men jag hoppas att ni tycker det är kul när jag... Jag tyckte det var väldigt kul i alla fall. Kolla på väskor. Så gilla för fler väskhalsvloggar typ. Eller liksom gilla, kommentera, prenumerera, allt det. Så här ses vi. Hej då!